Ja, testa lite överlevnadsmått. Ja, det var det jävligaste med 9 år. Det här är det försvaret använder, eller? Nej, ett kit. Ett kit, men det är det försvaret använder. Det är meny 2. Det luktar inte så illa i alla fall. Sweet and sour soy. Det är ungefär macka med fyllning. Det ligger ungefär absurd på sig där. Det stod på den. Do not eat. Do not eat. Ja, jag hade ju trott att det var någon soja eller någonting. Mm. Gud vad... Det var fyllning också. Var det inte det inne? Ja, kanske länge in. Åh, fy fan. Sluta skratta. Åh, jag måste ha vatten. Äh, fy fan. Hur fan kan man servera den här? Det är ju ja, här är det. Vad äckligt det är. Jag vet inte varför jag tog en tugga till sen. Men jag vill komma in i den här fyllningen som du sa. Ja, det ska finnas någonting. Ja. Mm, latrintunna. Gud vad gott. Åh. Är det för att peppa soldater också och skjuta folk? Men jag hade blivit förbannad om jag fått det här. Aj, fy fan. Nej, det här måste äta. Du får fråga sig som man vill ha. Aj. Vad hände med den maten som vi fick i lumpen liksom? När Norge-maten var ju kanon. Guldburken och allt andra. Ja, det är borta. Guldburken är borta. Samma sak som leder, fast det är en som var så jävla god. Mm. Vad händer med den liksom? Nej, det är borta. But why? Någon ska tjäna pengar. Ja, vi skulle ju inte ha någon förrådslagare. Mm. Nej, det känner vi. Det spelar ingen roll om vi ökar anslagen till försvaret om ryssen kommer. Ska vi sitta och käka de där mackorna, då kommer vi ju dö av det. Nej, du blir inte dö av det. Nej, okej, förlåt. Vi lär skjuta varandra för man blir så jävla irriterad att man inte får ordentlig mat. Vad är det som hände i Hitlers bunker? Han fick en sån här macka så sköt han sig själv. Oh no, my lovely, lovely, vad heter hon? Brown, va? Eva Brown. Please forgive me. This is new Swedish combat food. I hate it. Vad fan är det här då? Men det var något papper. Det ser ut som någon sån här man lagar hål i båtar med. Chocolate cake. Den ser ju faktiskt ganska god ut. Jag tycker det ser ut som en jävla tvättsvamp. Ja, nu ja. När man tog bort pappret lite grann. Det smakar som det luktar på en gummiverkstad. Fy fan! Jag får gå ut med det där, dina här. Jag ska skicka det till han Gustav Fridolin, ska han få käka det. För det är säkert han som har bestämt det här. Ja, miljöpåverkan. Ja, fy fan! Squeeze, peanut butter, creamy peanut butter. Mm. Det kan man ju ha på mackan, det var ju några kollegor som hade det. Det blev mindre äckligt. Mm. Nej, men så ska jag smaka på det. Det där, ja? Ja. Ja, men, aha, du menar en buss.
Nej, men vadå? Ja. Det ligger ju där. Ja. Du tänkte på den där. Oj, oj, oj. Och det här var ju faktiskt ganska gott. Men jag tror i så fall måste man väl äta i den ordningen också. Ja, där börjar med den här, hade jag säkert tyckt den var äcklig också. Ja, den här har de väl lyckats med. Det får jag ju erkänna. Så hade de då tonfisk med pasta, och sen kyckling med den här jävla potatis på fäst. Och det var ju bara att slå i vatten då, eller stoppa ner hela skiten i vattenbad så det blev varmt. Ja. Och det smakade inte bra, oavsett om det var varmt eller kallt. Tonfisken, den var ju liksom, då var mer... Vill hon ha lite sån här? Fan, jag ska ju till Daniel. Nu är ju jordnötter i den här jäveln. Nu har jag borstat händerna några gånger. Daniel är fett. Käka middag. Ja. Nej, fy fan. Nu har du ju fått det. Oätbart, säger jag bara. Det är det jag säger.